Ja, välkomna igen till Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Vi är här på Världskulturmuseet och ska nu dra igång ett mycket intressant program med flera olika inslag. Det ska till och med bli musik, så missa inte det här. Ett av Bokmässans tema i år är ju demokrati, och på Globala torget så har vi främst pratat om demokrati, mänskliga rättigheter runt om i världen. Men också situationen i Sverige är ju lika viktig. Här måste också finnas utrymme för ett demokratiskt samtal. Man ska ha rätt att uttrycka sin åsikt utan att bli hotad och hatad. Och om de här sakerna så ska vi nu prata den närmaste stunden här. Så jag säger välkommen till den som ska leda samtalet, David Samuelsson. Välkommen att ta plats här på scen. Tack så mycket. Jag heter alltså David Samuelsson och jag finns här som representant för Vi måste prata, som ett demokratiinitiativ från folkhögskolor och studieförbund. Och jag är generalsekreterare på studieförbunden i samverkan. Och jag kommer att moderera och leda det här samtalet tillsammans med Ambika Ansell Ek, som sitter här bredvid och snart kommer in. Hon är handläggare på RIO, som är Rörelsefolkhögskolornas intresseorganisation. Och Vi måste prata, det är ett demokratistärkande initiativ inom folkbildningen. Och folkbildningen, när vi pratar om den i den här meningen, så pratar vi mycket om den organiserade folkbildningen, alltså i folkhögskolor och studieförbund. Och vi finns över 150 folkhögskolor på en mängd olika platser. Det finns studieförbund som finns i alla kommuner, i alla delar av Sverige. Och vi är djupt engagerade i demokratifrågorna. Det är en av våra livsnerver, och det har det varit sedan vi startade. Vi har ju en historia. Folkhögskolorna går tillbaka till 1800-talet, studieförbunden tidigt 1900-tal. Så att vi kom ju till i en tid när Sverige inte var en demokrati. Och det var en av de stora drivkrafterna. Vi skulle fostra och bilda de som ville ta plats i den demokrati som man kämpade för att uppnå. De kvinnor eller de män som var förhindrade att rösta, de var också i många fall nekade en skolgång och en utbildning. Det var väldigt få som på den tiden fick en mer avancerad utbildning. Så att de behövde ju skola sig i folkbildningen för att kunna förstå sitt samhälle, hävda sig och ta plats i de demokratiska organen. Så där har vi funnits hela vägen sen framöver. Och Vi måste prata då. Det är ett initiativ där vi gick ihop ifrån de olika delarna av folkbildningen, alltså folkhögskolor och studieförbund. Men det var inte bara vi, utan det var också ett antal väldigt starkt engagerade personer. Och en av de viktigaste initiativtagarna, det är Hedi Frid. Hon är, kan man säga, en förgrundsfigur i vårt arbete. Hon sätter tonen för vårt arbete och engagerar och inspirerar. Hon visar på vikten av att ta de svåra samtalen och stärka den demokratiska motståndskraften. Så finns det ju många andra, och jag lyfter fram henne här, och det är viktigt, men det finns många andra demokratiska eldsjälar runt om i landet. Och idag då så kommer vi att möta, men det kommer att introduceras strax då, några av Sveriges mest intressanta talare och engagerade personer, tänkare och talare. Och ett antal av dem kommer att vara med här idag. Men först så ska vi få möta och lyssna till Hedi Frid. Vi måste prata. Det får inte hända igen. Jag ser min barndom återupprepas. Och det får inte ske. Vi har lärt oss en del sen sist. Den här gången ska vi kämpa för demokratin. Och vi ska stå emot det aggressiva, auktoritära krafterna och kämpa för ett samhälle där var och en har rätt att leva sitt liv. Tack så mycket, David, och tack så mycket till Hedi. De här dagarna när vi har varit här på Bokmässan så har det handlat mycket om mötesplatsen. Om det inkluderande synsättet, att alla får komma till tals.
Det handlar om också det respektfulla samtalet som också möjliggör att det här att vi tycker olika, att det finns plats för det. Igår lyssnade vi på Lisa Pelling och Madeleine Opira och även Jesper Bengtsson. Men idag så ska vi fokusera kring demokratins tillstånd och även digitala möjligheter. Och avslutningsvis så kommer vi ha ett samtal om det demokratiska samtalet och hur vi kan liksom forma det tillsammans. Men här har jag nu två stycken eminenta personer. Det är dig, Sofia Näström, och så har vi Lars Trädgård. Och jag tänker att jag ska vända mig först till dig, Sofia, som nyligen kommit ut med en bok om demokrati, en liten bok om en stor sak. Och i den så ansluter du, att du kopplar till det här med demokratins tillstånd. Skulle du kunna berätta lite mer om hur du tänker kring demokratins tillstånd? Ja, demokratin trycks ju tillbaka nu i många länder, även utvecklade demokratier. Och en fråga att fundera på, det är ju var kampen om demokratins fortlevnad står någonstans. Och här skulle de flesta svara, ja men i den praktiska politiken såklart. Men konflikten pågår också på idéområdet, för just nu pågår en kamp om vad demokrati är för någonting. Alltså själva föreställningen om demokrati har politiserats, vilket kan vara bra, vi börjar ju prata om det. Men vi ser också förskjutningar i begreppet, klassiska demokratiska begrepp som folket, majoritet, medborgarskap, börjar förskjutas på ett sätt som gör det till någonting annat än demokrati. Jag tänkte prata om två sådana begrepp. Det första är medborgarskapet. Vi har väldigt många stora utmaningar för demokratin idag. Migrationen, miljön, social media, pengarnas inflytande. Och idag finns det en utbredd oro om att migrationen ska urholka demokratiska värderingar och utarma resurserna i välfärden. Och som ett sätt att, så att säga, skydda demokratin i många länder så vill man höja ribban för medborgarskap. I Sverige och också i andra länder. Och man vill ju inte formellt tumma på de mänskliga rättigheterna, för de har vi skrivit under på. Så man kan inte liksom säga nej till någon utifrån härkomst, sexualitet, kön och så vidare. Men vad man gör nu, vad som börjar hända är att man börjar höja kraven på de som vill ansöka om medborgarskap. Så att för att få medborgarskap kan man kräva formell utbildning, arbete, man ska vara självförsörjande, ekonomiska resurser och också i många länder och ovillkorlig nationell lojalitet till nationen. Dilemma som jag vill uppmärksamma på här, den här förskjutningen, det är ju kraven som ställs här på nyanlända. Den riktas inte bara åt ett håll, nämligen mot alla de som befinner sig utanför våra gränser, utan de riktar sig också inåt. Det finns en slags boomerang-effekt. När vi pratar om kriterier för medborgarskap, då säger ju vi till oss själva, det här tycker vi att det krävs för att vara medborgare. Och om vi då säger det kräver utbildning, det kräver jobb, resurser och nationell identitet eller lojalitet, självförsörjande. Om så är fallet, hur ska vi då se på alla de medborgare inom landet som inte har resurser, jobb, utbildning? Ska deras medborgarskap också villkoras? En student till mig sa så här, men borde inte egentligen vanliga medborgare också genomgå kunskapstest för att rösta? Så att här har vi ett dilemma som jag tror att när vi pratar om det så måste vi prata om det lite mera. Vad händer när vi börjar förändra kriterierna för medborgarskap? Vad betyder det både för de som vill komma till vårt land men också för marginaliserade grupper inom vår demokrati? Invandrargrupper men också kanske marginaliserade ekonomiskt. Så den första så här förskjutningen när vi pratar om medborgarskap, när man säger att man ska höja ribban eller man ska uppgradera, vad betyder det? Är det så att vi i längden kommer urholka demokratin? Det här är inte ett demokratiskt försvar, det blir en backlash där vi så att säga börjar villkora medborgarskapet som vi sett som vi såg innan demokratins genomslag på 1900-talet. För då var det ju så att det var villkorat på grund av ekonomi och sånt. Det andra som jag vill ta upp här, det är en annan idé som börjar slå rot, är den här idén att demokrati betyder majoritetsstyre. Demokrati, säger många auktoritära populister, betyder att majoriteten bestämmer över minoriteten. I Sverige skulle det betyda att infödda svenskar bestämmer över andra minoriteter i vårt land, till exempel muslimer eller judar. Men det här är ju att missförstå demokratins innebörd, menar jag. Därför att i en demokrati så är inte majoriteten en på förhand bestämd grupp. Majoritetsprincipen, det är en teknik för att fatta beslut under oenighet. Och det betyder ju att vem som är majoritet och majoritet kan skifta. Så här bör vi vara uppmärksamma på
vad vi pratar om. När någon säger att vi är för majoritetsstyre, vad menar man då? Bland auktoritära populister så menar man att ja, det handlar om vilken folkgrupp som ska bestämma. Det ska den största folkgruppen göra. Det är det som är demokrati. I en demokrati så är det ja, men vem som är i majoritet. Det vet vi först efter vi har haft allmänna och fria val. Och bara för att vi tillhör en minoritet eller majoritet så tycker vi inte samma sak. Så det här är också det här med språket. När vi hör ordet majoritetsstyre så ska vi fråga vad menas. För att i förlängningen av det här med nativistiska, vi kanske kommer att prata om nation sen, men just den här nativistiska idén att det är liksom en infödd medborgarskap. I förlängningen av det så ligger det inte bara en, så att säga, en diskussion om sakpolitik kring migration och integration, utan faktiskt också en kritik av just de institutioner som upprätthåller åsiktspluralismen i vårt samhälle. Så att både medborgarskap och just majoritetsstyre, sådana här begrepp. Så vi måste, när vi pratar om demokrati så ska vi be människor specificera lite mera. Därför att det pågår en kamp om språket här och om vad demokrati är, som kan vara väldigt bra på många sätt. Men då måste vi också syna de begrepp som kommer upp. Tack. Mm. Jag vänder mig till dig, Lars. Du är forskare och du har ju följt den här liksom, civilsamhället och samhällsdebatten kring demokratins utveckling under de senaste rätt så lång tid, skulle jag vilja säga. Och jag tänker ta fasta lite på det här med förskjutningen som du nämnde. Om vi nu förflyttar oss till ett större perspektiv så finns det ju en tendens idag med förskjutning där liksom politiken blir mer högerpopulistisk. Vi har liksom flera länder där det blir mer autokratisering och avdemokratisering. Och jag tänker, vad tänker du? Vad beror detta på? Liksom? Hur ska man förstå den trenden? Ja, jag tänkte koppla upp lite grann här. Jag tycker det är jättefint att vi pratar just om medborgarskap. För det är någonting som har, ett problem tycker jag som har skett under senare tid är att man har, bland många debattörer har börjat prata mer om mänskliga rättigheter än medborgerliga rättigheter. Så medborgarskapet har lite grann hamnat i bakgrunden. Vilket jag tror är olyckligt i den mån som vi är intresserade av demokrati. Och jag tror också att vi lite grann när vi, jag tänkte på när Hedde Fried pratade i början om aldrig igen, så talar hon ju givetvis om förintelsen och andra världskriget. Och där tror jag vi ibland är lite historielösa i Sverige. Alltså vi talar lite grann ibland som om vi hade någon väldig våg av nazistiska rörelser och politik och inflytande i Sverige och de nordiska länderna under den här tiden. Vilket ju inte var fallet. De nådde aldrig ens upp till 1% i röstetal. Och så den intressanta frågan är, hur ska vi förstå att de nordiska länderna inte hamnade i den här trenden som var väldigt stark under 30-talet i Europa? Och det är ju därför vi gör de här jämförelserna idag. Och skälet, skulle jag vilja säga, är just att vi hade då på den tiden, inte minst då inom socialdemokratin, men även de andra partierna, en, vad vi kan kalla för en robust demokratisk nationalism. Det vill säga att man hade en välutvecklad berättelse av det gemensamma viet där just idén om demokrati och folkfrihet ingick. När Per Albin Hansson håller sitt berömda folkhemstal 1928 så innehöll det två ord i sin titel, nämligen folkhemmet, medborgarhemmet. Så betoningen var på folk som demos, inte folk som etnos. Och här håller jag ju helt med dig. Va? Men det var ju det som var det intressanta. Och tittar vi idag när vi ställer frågor, både nationellt som vi gör i vår tillitsbarometer, men även som har gjort, till exempel Pew har gjort samma fråga internationellt, så visar sig svenska i de här undersökningarna är mycket mindre besatta av den etniska dimensionen av tanken på vilka som ingår i så att säga, det svenska folket eller en idé om vad Sverige handlar om. Där betoningen ligger på lagbunden ordning och regler. Och där finns en slags öppenhet som jag tror vi ska vara väldigt noga med. Och för min del så tror jag det viktiga i dagsläget är att vi så att säga, börjar ta på riktigt allvar någonting som stundtals håller på att gå förlorat, nämligen en tanke om medborgaruniversalism som bygger så att säga, på annat en idé om etnicitet men som samtidigt också kopplar ihop plikter med rättigheter så att vi liksom förstår att vi hör ihop som ett samhälle.
Det står alltid någonting på spel. Vi måste kunna prata med varandra. Vi måste kunna försvara oss. Vi måste ta vara på det som vi har. Och det kräver samtal och öppenhet. Och nu har vi haft en tragisk politisk situation i Sverige sen sista valet, när vi har uteslutit i princip nästan 30% av svenska väljare från delaktighet i vår politik. Och detta är ett jättestort demokratiproblem. Och vi måste kunna tala med alla i det här landet och inte utesluta några. Och där tror jag den här förskjutningen, som du säger, demokratibegreppet, när vi börjar prata nu på senare tid om liberal demokrati i Sverige. Det är ett sätt att misstänkliggöra den klassiska majoritetsdemokratin. Och det här måste vi vara försiktiga. Jag håller med dig helt om att det måste finnas robusta regler vad det gäller antidiskriminering. Givetvis, men samtidigt måste vi också förstå att man kan liksom inte bortse från majoriteten i en demokrati, utan måste också ha respekt för den. Och det är det som är det kritiska här. Vi måste både skydda alla liksom individer, men vi måste nå tillbaka med en idé om medborgaruniversalism och vara väldigt försiktiga innan vi börjar, låt oss säga, erkänna grupp i vår politik. Och det här har jag bott i USA i 40 år. Jag har sett vad det leder i det politiska rummet. Va? När man börjar prata för mycket om community och för lite om individen. Va? Det styrkan i svenska samhällskontraktet har varit just det jag brukar kalla den svenska statsindividualismen. Och det enda som kan förena oss i ett samhälle som Sverige är just det individuella medborgarskapet. Så all form av grupptänkande, både när det är diskriminerande negativt då, och när man liksom erkännande grupper i någon bemärkelse, är förkastligt som jag ser det. Mm, tack. Vi ska nu liksom inleda ett gemensamt samtal här, och jag tänker, ja, men jag har ju både varit inne på liksom, vad ska man säga, att det är viktigt med språket och det här med inkludering, liksom, att det är viktigt att fler får tillgång till liksom, både resonemang och ja, tillgång till det politiska samtalet och det demokratiska samtalet. Och vi har ju tidigare här pratat, framförallt igår, om liksom riskerna med människor som inte ingår i ett sådant sammanhang, alltså där det finns risk för ett socialt utanförskap. Vad tänker ni kring det? Liksom? Vad finns det med risker att liksom vara utanför hela den här liksom, demokratiska samtalets sfären? Får jag bara säga någonting? Eller, men jag tänker, när du säger att grupper, men om vi ska förstå demokratisering i Sverige måste vi förstå också folkrörelsernas betydelse. Och det är ju organiserade, om inte grupper, åtminstone rörelser. Vi kan inte förstå demokrati i Sverige om vi inte förstår just väckelserörelsen, arbetarrörelsen, kvinnorörelsen, nykterhetsrörelsen, alla de här grupperna. Det är ju grupper som har organiserat sig utifrån en idé om att man kan påverka politiken och man kan förändra saker och ting. Och det är därför vi firar 100 år idag, därför att kvinnor kämpade för den rösten. Så att jag tror inte att vi ska vara rädda för grupper eller att tala om ojämlikheter och att det finns strukturella ojämlikheter mellan grupper, och, utan att det kan vara en kraft också i politiken och har varit det. Det är därför vi har demokrati idag. Så att den historieskrivningen måste vi väl ändå ta in folkrörelserna. Men jag håller ju helt med dig om det, men det är inte det som jag pratar. Jag pratar mer så att säga, om farorna med den moderna identitetspolitiken. Va? Alltså att vi har intresseorganisationer ute i samhället. Där är vi helt överens, du och jag. Men det är liksom det viktiga liksom är just att staten har så att säga inte någon roll i att erkänna grupper på etnisk eller religiös basis. Va? Utan staten måste hela tiden förhålla oss till som individuella medborgare. Mm. Sen är det ju klart att vi organiserar oss i föreningslivet. Mm. Va? Du var med i idrottsklubbar, alltså i föreningar och vad du nu vill. Va? Och så där är jag helt enig med det, bara för att tydliggöra. Men din fråga? Ja, men de som inte har tillgång till de här gemensamma ytorna och där man har utrymme att liksom föra det här demokratiska, få språket för det demokratiska samtalet eller känna att man har möjlighet att påverka och känna att man är en viktig roll i det här samhällsbygget. Mm. Vad liksom skulle ni säga, vad finns det för risk och vad gör det med människor? Att inte vara inkluderad? Ja.
Ja, det här är ju ett jätteproblem. Alltså jag håller på att få sin kring tillit. Va? Och vi ser ju liksom problemen med den splittring som vi idag ser i Sverige. Och där vi så att säga, kanske inte var speciellt duktiga på frågor som rör till exempel integration och behovet av ett gemensamt språk. Så allt det här tror jag är oerhört viktigt, precis som du säger. Men det gäller ju även exkluderingen alltså som människor i politiken idag. Va? Jag tänker liksom på min egen familj i Skåne. Va? Alltså, det är ju väldigt många människor där som också känner sig exkluderade från det politiska samtalet idag. Och vi ser ju att de grupper som framförallt har låg tillit nu, det är politiskt, det är ju de som röstar för Sverigedemokraterna. Så där har vi en väldigt stor grupp som är exkluderade eller upplever sig som exkluderade. Så exkludering sker i många olika riktningar samtidigt tror jag i Sverige. Och vi är lite besatta av exkludering av de som vi själva har mest sympati för. Och det är naturligt. Va? Men den fällan får vi inte falla i om vi vill höja liksom blicken en liten bit. Va? Så att jag tror att frågor som vi ser när vi ställer frågor till invandrarindex till nyanlända vad som är viktigt vad det gäller liksom Sverige och vad inkluderar i Sverige så påpekar man ju dem också väldigt mycket språket. Så svenska nu, det dyker upp i debatten nu på senare tid, är ju helt A och O. Det är klart att vi måste ha ett gemensamt språk för att kunna inkludera alla. Och det där liksom lite grann går tillbaka på vad du pratade om tidigare att vi liksom ja, jag förstår det. Jag har själv varit invandrare i 40 år och bor gift med en icke-svensk. Men samtidigt så tror jag att vi måste förstå att det är fortfarande nationell demokrati som gäller. Det är den enda demokratin vi har. Det finns inget annan demokrati. Så vi måste ta liksom på allvar behoven av att faktiskt skapa det här gemensamma viet, det gemensamma språket. Det är förutsättningen för inkludering i samhället. Ett gemensamt narrativ, kanske till och med. Nej, men tillit, alltså, tillit till institutioner är väl ganska starka i Sverige, som jag förstått det. Men jag tänker att det är något som inte stämmer i det demokratiska idag. Alltså, vi säger att vi har demokrati, men den har väldigt mycket problem med koppling till representativitet till exempel. Vilka som syns och hörs, både i politiken och i media. Vems berättelse som kommer fram. Det är klart att det inte skapar tillit, en känsla av utanförskap till exempel. En annan viktig fråga som vi måste prata mycket mer om, det är ju hur den accelererande ekonomiska ojämlikheten påverkar vårt förtroende för demokratin. Därför att det är ju så här att om vi har politisk jämlikhet, formell jämlikhet, och så har vi massa starka lobbygrupper, de som med tid och resurser kan påverka agendan, då får ju inte vanligt folks, så att säga, när vi röstar för någonting, det får inte genomslag. Och det där är ju verkligen ett problem, alltså om det visar sig förtroendet för demokratin, om den inte, om människors röster inte får genomslag därför att det finns starka intressen som påverkar agendan. Och det där kan ju slå mot demokratin då, att man vänder det här och säger att det är demokratin det är fel på. Därför är det oerhört viktigt att skilja på att vi kan demokratisera demokratin, att när vi pratar om demokratin är viktigt, pratar vi om det vi vill ha. Ett ideal som vi, eller pratar om den faktiska politiken, och ofta pratar vi förbi varandra. Den faktiska demokratin kan vara usel, men det kanske betyder inte att vi behöver kasta ut demokratin, utan vi behöver förbättra den och prata om problemen i demokrati. Sen håller jag med att den nationella delen är allt vi har idag, men det är ju också något väldigt märkligt med att vi lever i en tid där så många frågor är just globala. Migrationen, miljön, liksom social media, och jag tror väldigt många fattar det där, att ja, men jag går och väljer den här politiken eller det här partiet, men den här personen eller den här partiet har inte makt att påverka allt jag vill, och det skapar politikerfrakt och det skapar en känsla av att demokratin är svag. Så att jag tror att nationalism, det är inte svar på demokratins problem idag. Nej. Men å andra sidan skulle man ju kunna säga, och det var väl min hållning, va, är att den stora frågan då blir uppskalningen. Alltså det magiska med nationalstaten är att vi har liksom kunnat skala upp från de här små grupperna där vi alla människor kommer ifrån från början. Och det måste man ta på väldigt stort allvar. Hur lyckades vi i de nordiska länderna med att vi sticker här ut väldigt mycket globalt? Vi är inte klanbaserade samhällen längre, utan vi liksom har lyckats ha den generella tilliten som bygger på en föreställning om att det är liksom lagbunden ordning som gäller medborgarskap och så vidare. Och då är den stora intressanta frågan, och där tror jag vi håller med varandra, är liksom, hur skalar du upp på nästa nivå? Va? Och där måste vi ju ställa tuffa frågor. Varför har vi egentligen misslyckats i Europa? Det enda riktigt bra exemplet på detta. Hur kan vi gå vidare? Vad kan vi då lära oss
få nationalstaten. Och risken som jag ser bland många internationalister är att de tenderar att vilja hoppa över nationalstaten. De tycker det är för liksom trist och nationalism är något otäckt hemskt och det ska vi inte hålla på med, utan vi ska hoppa direkt till en slags global nivå. Och då tror jag man har missat poängen lite grann. Vi måste lära oss av det som faktiskt fungerar innan vi kan så att säga skala upp. Men sen håller jag med dig. Alltså för de här frågorna vad det gäller miljö och så vidare kräver den här typen av globalt samarbete. Vi har sett vissa positiva signaler nu under pandemin med arbetet kring vaccineringen och kanske mer och mer samarbeten som vi ser nu. Men det är ju gigantiska utmaningar som väntar oss. Och det här är ju liksom en, det här är en ödesfråga helt klart, den här uppskalningsproblematiken. Mm. Men sen tänker jag också, vad var det då i de du har rätt i det att de nordiska länder ligger väldigt högt upp på alla såna listor på att demokratin står ändå ganska bra till i de nordiska länderna. Och vad är det vi har haft då, som du säger? Ja, men vi har förenat demokrati med en välfärdsstat trots allt. Så att det här socialförsäkringssystemet, om du ska gå och rösta och känna att ja, men om jag röstar på det här partiet så står jag på bar backe, apropå USA, liksom. Det är rätt tufft. Och då tänker jag liksom hur man kan skapa krockkuddar också i en demokrati mot kriser. Alltså hur stärker vi vår motståndskraft? Och där kanske det finns någonting att fundera på. Varför de nordiska länderna ligger högt upp? Alltså, hur mycket ojämlikhet tål en demokrati, för att uttrycka så? Men där är håller jag helt med om. Men vi har ju haft ett ganska tufft samhällskontrakt i Sverige. Ja. Det har gått ut på att du arbetar, betalar din skatt och förtjänar dina rättigheter. Det har liksom inte handlat om gratis luncher, utan det har handlat om välfärdsstat som är ett gigantiskt försäkringsbolag där liksom alla bidrar. Och det där har fungerat ganska bra. Vi har då sett en positiv syn på staten och institutionerna. Vi har en skattevillighet. Alltså den mest populära myndigheten i Sverige är Skatteverket. Va? Alltså du försöker förklara det från amerikanerna. De letar efter sin revolver på en gång. Och det är detta som är magin, alltså, som har att göra med just det här som jag talade om tidigare. Och det är där jag är helt ensam med det, att vi har en tilltro till våra gemensamma institutioner för att vi har en känsla av att skatterna faktiskt kommer tillbaka till oss, va, i form av investeringar, kollektiva infrastrukturer, sociala rättigheter, alltså vård, skola, sjuk, allt detta. Så där är jag totalt överens med det, och detta måste vi ta hand om. Va. Men vi måste ha samma spelregler för alla, va, i Sverige. Va. Och det gäller även så att säga, de som har kommit hit nyligen. Va. Det kan inte vara parallella så att säga, logiker. Utan vi måste ha samma logik för alla människor i Sverige. Det är det jag menar med medborgaruniversalism. Så att det där tror jag är oerhört viktigt. Mm. Ja, och där kommer integrationsfrågan in. Och där kommer ju också massa frågor in som handlar om hur svårt det kan vara att komma in på arbetsmarknaden. Om man inte har ett svenskt namn till exempel. Eller, så att det här är ju jättekomplex som handlar om integration. Liksom. Mm. Men de flesta människor vill känna sig, de flesta människor vill ju ha en roll. Man vill känna sig behövd och vara. Men det är inte så lätt idag. Så är det. Men glöm inte att vi hade i Sverige en lång period av väldigt framgångsrik invandring när invandringspolitiken låg under AMS. Mm. Alltså, kopplingen mellan invandrare och arbete var direkt. Den ska man bort efter oljekrisen och säga att har vi nu haft en humanitär invandring. Och den kan man ju applådera på många grunder i sig själv. Va? Men när du skär bort kopplingen, va, mellan invandring och arbetsmarknadspolitik, så kommer problem som brev för posten. Det är det vi hanterar just nu. Tack så mycket, säger jag, för de här otroligt intressanta inspelen. Det är dags att avrunda det här trevliga samtalet. Tiden går ju fort när man har trevligt, som man säger. Jag ska skicka med er en varsin liten gåva. Och det här är en vårt signum, kan man säga, från projektet. En plansch på Hedi Fried med ett citat att man aldrig ska vänja sig vid orättvisor. Det är väl bra, va? Ja, jättefint. Fantastiskt. Tack så jättemycket. Och hörni, nu är det ju dags för en premiär, skulle man kunna säga. Vi gillar ju kulturen och folkbildningen. Nej. Förlåt, David. Ja, vi gillar kultur. Vi gillar kultur att, och vi har David. Ja, men det som hände var att vi skulle faktiskt haft ett kulturinslag här, men den här morgonen fick vi reda på att den musiken var sjuk, så att det, därför så blir det ingen musik just nu. Vi kommer att få möta lite kultur lite senare, för kultur är en väldigt viktig del när vi i folkbildningen möts och agerar. Men vi tänkte nu skifta fokus, tyngdpunkt lite grann och börja prata om
de digitala frågorna med koppling till demokratin. Och här ser vi ju precis det som i samtalet här med Sofia Näström och Lars Trädgård, vi pratar om tillit och tillhörighet och nationalism, så har ju den digitala utvecklingen naturligtvis skapat nya förutsättningar, möjligheter och utmaningar för det demokratiska samtalet. Alltså där vi ska komma in och resonera om på vilket sätt har demokratin fått nya positiva förutsättningar, men hur ser utmaningarna ut? Det pratades om ojämlikheter i makt och ekonomi förut, men digitaliseringen, där kanske det handlar om ojämlikheter i termer av makt och räckvidd och lyssnarskap och så vidare. Och det är något vi ska prata om. Så ska vi ha två spännande gäster här idag. Vi ska ha med oss Carl Heath som har varit regeringsutredare digitaliserings- och MIK-frågor, media- och informationskunnighet. Jag försöker undvika förkortningen där kanske. Ja. Som ska prata. Och vi har Mina Dennert som är journalist och grundare av Jag är här. Och då ska vi ha ett samtal, men då börjar vi helt enkelt med Carl Heath som får ordet först. Du har ju tänkt och skrivit väldigt mycket om digitalisering och demokrati och hur interaktionen ser ut och utmaningarna, möjligheterna. Så jag skulle börja med att du får göra en reflektion av samspelet mellan demokrati och digitalisering och hur det ser ut idag och framtiden. Mm. Varsågod Carl. Tack så jättemycket. Jag tänkte att jag skulle backa bandet i så fall till före digitaliseringens tidevarv. För väldigt mycket av den kan man kalla det för demokratiska infrastruktur som samhället idag byggs upp av. Den handlar om hur vi kan göra för att prata med varandra på ett bra sätt. Och den infrastrukturen har vi byggt upp över sekel. Vi har skapat ett aktivt och rikt föreningsliv med sätt att prata och organisera oss på, där vi möts i stämmor, vi har justeringspersoner och kontrapropositionsvoteringsordningar. Och vi har också informella samtal där vi möts och träffas på platser byggda för demokrati. Vi har utvecklat idéer om att parker och torg och bibliotek och museer och allehanda olika typer av samhällsinfrastruktur ska finnas på plats för att vi ska kunna umgås, mötas, träffas och prata med varandra. Och de sista 15 åren så har vi också fått nya och digitala arenor och platser för våra samtal. Och de här arenornas framväxt i samhället, de har ju skapat enorma möjligheter för oss. Det vet vi allihopa som kan träffa och prata med någon var som helst i världen. Vi kan bilda och organisera på nya och andra sätt. Men vi har också sett många baksidor till detta. Ett par baksidor varandes utmaningar kopplade till desinformation och propaganda. Hat och hot på nätet som gör att människor inte längre kan finnas med i de här rummen utan hamnar utanför. Och en reflektion jag gör om man blickar framåt i detta, det är att precis som under industrialismen där våra rum för samtal formades ofta av kommersiella privata intressen, ett bibliotek eller en park eller ett sjukhus eller vad det kan vara för någonting, så ser vi den utvecklingen i vår digitala sfär, där i princip samtliga våra digitala rum för samtal är privata rum, oftast amerikanska men också kinesiska. Och det stämmer till eftertanke, tänker jag. De är designade i syfte att vara ett kommersiellt rum. Det är lite som att vi tycker det är en bra idé att riksdagen flyttar in på Mall of Scandinavia, för att där är det ett bra ställe att vara på. Och det förstår vi liksom någonstans instinktivt. Nej, men det där är kanske inte den bästa lösningen. Nu säger inte jag att det offentliga eller civilsamhället ska bygga ett nytt Facebook. Det är inte det jag säger. Men jag tror att vi saknar digital demokratisk infrastruktur. Hur ska den se ut och formas för att möta de behoven allt mer komplicerad demokrati har i en digital tid? Så det är där jag befinner mig just nu och funderar mycket kring hur ser digital demokratisk infrastruktur ut? Vad utgörs den av? Och vad behöver vi göra? När vi hade ett tidigare teknikskifte i form av radio och tv så formade vi public service för att möta den tidens teknologier. Och nu är vi här igen. Hur ska vi göra? Hur ser de betingelserna ut?
Där befinner jag mig mycket just nu i tanken. Där befinner jag. Men du, bara för att knyta till det tidigare samtalet, så pratades det mycket om nationalism och internationalism. Och en avgörande skillnad då från när radion, jag vet 20-talet, jag kan inte radiohistoria så, men liksom för 100 år sedan ungefär när man byggde upp de institutionerna, då var det ju i väsentligt nationella strukturer. Det var ju Sveriges Radio, men BBC var för England och så vidare. Och sen så har vi då också på tidningar och så, i väsentligt är det ju så att säga nationellt baserade. Men när du tittar på internetutvecklingen, så är ju ingen av de här plattformarna som du pratar om är ju svensk, utan de är ju globala, även om de kommer från, de har olika hemvist. Hur påverkar det möjligheterna? Ja, alltså till att börja med så tänker jag att radio- och tv-historien färgas väldigt mycket av det att du faktiskt kunde nå ut med din röst från ett land över ett annat lands gränser. BBC World Service till exempel hade ju det som uttalad intention, och många andra länders radio- och tv-eter också. De digitala arenor vi befinner oss idag, ja, vi uppfattar dem som globala, men de har en hemvist i en juridik i något land någonstans. Mm. Ett av de starkast växande digitala arenorna för en ung svensk befolkning idag är TikTok, som är ett kinesiskt bolag. Och det är lite tänkvärt, tänker jag, att är det en kinesisk arena som ska bli den plats där vi för det demokratiska samtalet i Sverige inför valet nästa år? Mm. För mig väcker det väldigt många tankar och frågor om liksom vad detta betyder och innebär. Jag tror att, och för att svara på frågan om internets liksom gränslöshet, så är svaret i viss utsträckning ja. Det är mycket mer gränslöst, och det finns någonting gott i det naturligtvis som vi måste värna om och utveckla kring. Och precis som det tidigare samtalet avslutades lite grann i en fundering kring liksom demokratins gränsdragningar och vad kan den finnas och sånt, så är det här frågor som vi behöver ställa oss och fundera kring. Det kanske är så att en framväxande demokratisk infrastruktur har ett mycket större rumsligt fång än en nationalstat. Eller det är både och. Våra multilaterala strukturer kanske också ska kliva ombord på den här planhalvan. Precis, spännande, spännande. Men vi fortsätter om en liten stund. Men nu över till nästa deltagare här, Mina Dennert. Du ja. Är ju journalist, och du är också initiativtagare då till Jag är här, som möter hat och hot på nätet. Så. Och ja, jag vill ge dig samma chans här att ge en introduktion, hur du ser på möjligheterna, utmaningarna, men mycket möjligheter också i det demokratiska samtalet i den digitala tillvaron. Så berätta gärna om hur du ser på saker och ting. Ja, men precis. Nej, men jag tänkte faktiskt börja i det här dilemmat då med att det bästa som med sociala medier är att vi kan nå ut väldigt många människor med väldigt mycket information samtidigt. Och det är också det sämsta då med sociala medier, att man kan nå ut med väldigt mycket information till väldigt många samtidigt. Och eftersom vi är på bokmässan så tänkte jag faktiskt ta upp det här som ett exempel på vad det, lite de här utmaningarna som vi har då. Så tänkte jag ta upp det här med kulturprofilen Jean-Claude Annaud, som i över 20 år ju hade begått olika övergrepp, och man hade kvinnor i hans närhet, eller som han hade utsatt, hade försökt nå Svenska Akademin, de hade försökt nå Forum där han var konstnärlig ledare, de hade försökt nå honom och folk runt omkring honom för att liksom verkligen att han skulle komma till svars, och liksom försökt nå som folk som hade finansierat honom så där, för att han skulle liksom kunna, för att de skulle få upp ögonen för vad det var som pågick. Och man hade också publicerat en artikel så tidigt som 1997 i Expressen. Men innan sociala medier då, så var det ju, om man inte hade den här tidningen, då läste man inte den artikeln. Så den här, den fick liksom aldrig någon direkt spridning, och det var aldrig någon som följde upp på det som hade hänt. Och han kunde liksom fortsätta i 20 år utan att de här kvinnorna fick kontakt med varandra. De hade liksom ingen koll på att det var andra som försökte, som hade blivit utsatta för samma sak, som försökte liksom, som drev de här frågorna, att försökte få upp, att folk skulle få uppmärksamhet liksom på det här problemet, och liksom kunna, att han skulle kunna ställas till svars för det han hade gjort. Och det här höll ju på ända till 2017, alltså 20 år efter den här publiceringen i Expressen. Men sen då, 2017, så kom ju den här hashtaggen MeToo, som då spreds över, av kvinnor över hela världen, just för att visa hur vanligt det var. Det var ju därför man skrev MeToo. Alltså, jag hade också varit med om olika övergrepp. Och på det sättet så fick man ju också syn på alla de här strukturerna
Så de här kvinnorna då, tack vare MeToo så kunde intresserade sig, kan man säga, en journalist på DN för just det här. Hon hade hört ett rykte om kulturprofilen och så ville hon se hur många kvinnor var det verkligen han hade utsatt, och så byggde hon det här mönstret och fick tag i 18 kvinnor som kunde vittna om det som hade hänt. Och det var först efter MeToo som de här kvinnorna liksom fick faktiskt gick till polisen till slut, fick upprättelse. Några av de här fick ju faktiskt också juridisk upprättelse. De här polisanmälningarna ledde verkligen till att det blev att rättvisa kunde skipas. Och det här är ju liksom så här styrkan då i sociala medier, en lite lång inledning. Men just att vi får syn på strukturer och mönster och att vi får syn på varandra och liksom kan jobba tillsammans gemensamt för stora samhälleliga förändringar. Men samtidigt då så var det också under den här tiden, så var det också flera som flera av de personer som utpekades föregick inte av någon så här journalistisk, jag vet inte hur lång tid hon ägnade åt sin utredning, men det var säkert det var flera månader i alla fall som hon jobbade med liksom, att ta fram fakta, hur att det här kring att vad var det som hade hänt egentligen och liksom, allt ni vet med hur många det är som är inblandade i en journalistisk utredning med redaktörer och ansvariga utgivare och så vidare. Så att och många av de här hade ju inga de namngavs, och det var ju väldigt viktigt just att man fick ansikten på folk, men många av de här som namngavs var ju sa ju att de var oskyldiga liksom. Och jag tänker inte gå in i någon lång diskussion om det, men just det här med att social medier då både blev någon slags folkdomstol och bödel. Så jag tänker så här, att många tror säkert, eller vet ju att vi ska vara kritiska till det vi läser på sociala medier, men liksom det hela kokar ner då. Det var lite intressant att vi redan pratat om det innan. För just allting kokar ju ner då till det här med tilliten. Alltså, vem kan vi lita på när de här uppgifterna kommer fram då? Så det jag tänkte titta på lite då, just det här med tilliten. Och då visar det sig att när man har tittat på olika mätningar om det här, så har fortfarande de här traditionella medierna väldigt stor tillit. Alltså folk litar på dem. De har ett väldigt högt förtroende för dem. Bland annat så finns det, uppger folk som att en undersökning att det är 66% som har stort förtroende för SVT. 64% för SR. Morgontidningarna får 44 någonstans. Aftonbladet är nere på 13. Och där någonstans också ligger som så här Facebook och de här. Det är ungefär där man förtroendet ligger på 15%. LinkedIn 12. Twitter på 10% någonstans. Så att man och det här förtroendet för och tilliten för de här medierna har stärkts ytterligare också då efter, till och med efter corona. Så att vi befinner oss någonstans liksom i ett vägskäl på något sätt, att när den här om vi vill ha en bättre om vi vill ha en demokrati, eller om vi vill ha en bättre värld på något sätt, så handlar det ju om att liksom, det måste finnas leda till handling. Alltså, vi måste stoppa. Om vi vill ha ett schysstare klimat på sociala medier, så måste vi göra tre saker. Jag ska bara snabbt. Då måste vi stötta journalistiken. Och sen kan vi inte lita på de här privata bolagen som har kommersiella syften, att de ska ta hand om de här problemen, utan vi måste ju ha lagar och som också gäller på sociala medier. Och det är ju liksom vi i en demokrati naturligtvis som tar fram vilka det är som ska liksom stifta de här lagarna. Och sen också måste vi då sprida konstruktivt och faktabaserat innehåll, och det är det vi jobbar med just i Yoga. Ja, vi får ta, ja, kommer gärna tillbaka till det, bara vi så inte blir för långt här. Men du, det är ju det du lyfter som ditt huvudexempel här är ju MeToo, som är en social mobilisering som är helt internetbaserad. Ja, det finns ju förstås en verklighet bakom, men den drivs ju och skapas och formas på internet. Och du säger ju att utan MeToo-hashtaggen, den sociala rörelsen, så hade ju inte de här missförhållandena kommit i ljuset och de här många kvinnorna så att säga mötts och engagerats. Det är väl en
Det är väl en väldigt positiv del ja, av... Ja, absolut. Mm. Ja, det är hela min poäng. Ja, det är så. Vi kan organisera oss, men sen så finns det ju baksidor naturligtvis. Så det var det. Och det var också hela min poäng om jag... Det var ju det här liksom att det är ju vad det är som kommer finnas på sociala medier. Det är ju liksom, det är vi som bestämmer det. Det är ju vi som fyller det innehållet. Bestämmer. Men du, kan inte du bara kort berätta, för vi har inte kommit in på... du har knappt nämnt jag är här. Kan du inte bara berätta, vad gör jag här och vad gör ni där och hur möter ni... För det är ju ett sätt där ni samlar aktivister för att möta hat och hot och aggressivt språk. Det är min tolkning, men du får gärna berätta bara. Ja, men precis. Och det handlar om att skydda just journalister, forskare, folk som är som blir utsatta just för hat och hot och som där man försöker tysta vissa röster. Och, så det är ju verkligen ett initiativ för att stötta yttrandefriheten och stärka demokratin och mänskliga rättigheter. Så det jag startade jag är här i Sverige för drygt 5 år sedan. Och nu har jag startat i massa länder. Jag har startat i 15 länder. Så vi finns över hela världen, mycket i Europa men också i andra delar. Och vi går liksom ut då och konkret verkligen går ut och förändrar kommentarsfälten till det mer positiva genom att då dela just konstruktiva och faktabaserade budskap. Mm. Jag ser ju en tydlig skillnad mellan er här, va? Mina, som jag läser er så är det så att ja, men du ser, tar världen som den är och ni går in och ser, ja, men givet de här plattformarna och de här kommentarsfälten så jobbar vi där vi finns, där vi försöker ändra samtalet. Men du Carl, din liksom ingång är ju att ja, men det här är plattformar, det ägs av privata amerikanska företag eller kinesiska staten och det är liksom ett fundamentalt problem. Carl, räcker det inte med att vi som Mina, att vi gör en folkrörelse som finns där och tar samtalet? Alltså idag så måste vi göra det. Alltså det, på olika sätt så måste vi idag vara och verka i de miljöer som finns på många olika sätt. Och hur vi då gör för att förbättra samtalet i de här miljöerna, ja, det kan vi också göra på många olika sätt. Vi har en lagstiftning i Sverige. Vi har hets mot folkgrupp. Det finns andra sätt att beivra olika typer av brott i de plattformar som finns. Men det är också så att de plattformar som finns idag, de har en grundläggande design, en ideologik som handlar om till syvende och sist att vi som är inom citationstecken gratis användare av dem, vi är produkten, den data som de här aktörerna säljer till en aktör som vill använda den datan för att sälja oftast annonser eller andra tjänster. Och det får konsekvenser i hur designen, hur själva ytan ser ut, hur Facebook är organiserat eller Twitter eller vad det nu kan vara för någonting. Och den designen, den gynnar ju den idén som den logiken har. Vad jag menar på då det är att självklart ska vi finnas och vara där det är bra och fungerar i olika sammanhang. Men jag tror inte det räcker om vi tittar framåt. Jag tror att vi behöver ställa oss frågan att ja, men nu finns de här arenorna, det finns något väldigt gott i det. Vad finns det för andra typer av teknologier eller möjligheter i vår digitala sfär som kan öppna upp för bättre och mer demokratiska samtal? Journalisten Karin Pettersson skrev ju en bok om det här där hon liksom fångade det väldigt kärnfullt där hon säger att vi vet ju att många extremister av olika slag är väldigt synliga i sociala medier och sånt att man kan tro att det är för att extremisterna är duktiga på sociala medier, men det är inte så det är, utan det är tvärtom, det är sociala medier som är duktiga på extremister. Liksom... Jag delar Karin Petterssons syn där. Alltså, idélogiken ofta med en algoritm är ju att skapa engagemang. Mm. Och engagemang det är ofta affekt och det är stark affekt. Och det gör att då kan ett mer polariserat samtal synas mycket mer, även om det finns många nyanserade röster mitt emellan. Men det finns ju goda exempel. Ett tycker jag är intressant är demokratiprocesser i Taiwan, där man i en offentlig samverkan med civilsamhället har byggt plattform som gör det möjligt att se inte det polariserade, utan det som är vad är det vi håller gemensamt i vårt samtal? Vad är det som kan fungera där? Och det finns många andra aktörer som idag jobbar utifrån en civilsamhällorienterad grund för att bygga och upptäcka vad ny demokratisk infrastruktur kan vara. Så bara som ett exempel, riksdagens sommaruppehåll, det är designat för hastigheten av en häst. Du ska som riksdagsman kunna rida hem och ta hand om höstskörden och rida tillbaka till Stockholm igen.
Och den sommaruppehållet har vi fortfarande kvar i den logiken. Alltså det är liksom designat hästhastighet. Och då kan man fundera på liksom, men om vi skulle designa demokrati givet det digitala landskap vi har idag. Hur ser det ut? Och det vet vi inte så mycket om än. Och det behöver vi utforska mer av. Just det. Men om det här med sociala rörelser då, som ett svar. Mina, ska man se det? Är du, det som för 100 år sedan var nykterhetsloger och arbetarrörelsen och frikyrkan som samlades och så att säga skapade rummen för demokrati. Är det du som är liksom den digitala tidens nya sociala rörelse, som nya folkrörelser, eller jag vet inte om det är rätt uttryck. Är det så? Kan vi bygga här och bygga tillräckligt starkt? Ser du det? Ja, men absolut. Och jag tror alla som såg Greta Thunberg igår igen liksom samlade de här massorna. Alltså, ja, det finns utmaningar, men det finns ju enorma möjligheter. Och det är liksom, jag tror att vi kan fokusera på det som... Eller jag tror så här, vi har kommit till någon slags vägskäl där man liksom inte bara kan sitta tyst och tänka att ja, men, önska en massa saker. Jag önskar att det vore bättre. Vi önskar att vi kunde stärka demokratin eller göra någonting åt klimatet. För att det handlar ju om... Alltså, vi måste gå till handling på något sätt om vi ska möta alla de här enorma utmaningarna vi har. Och det finns ju fortfarande då väldigt stark tillit till just till journalistiken då i det här fallet. Och vi vill ha fakta. Vi vill ju kunna lita på det vi läser. Och det visar ju också att tilliten är där. Att det finns ju en möjlighet absolut att nå ut. Så att absolut, vi får liksom satsa och stärka och stötta det som vi tror på och det vi vill ha och liksom bygga på det som fungerar. Men jag tycker absolut att den jämförelsen går att göra på det sättet att alltså, all människor organiserar sig för att möta utmaningar i samhället med de verktyg och teknologier som står till buds i den tid som man lever i. Och att organisera sig i en förening med stadgar och hus och stämma och så vidare, ja, det hade sin logik under en tid där det inte fanns några andra större alternativ. Men nu finns ju de här plattformarna och arenorna som just för organisering kan ju vara enormt kraftfulla och är det. Och det är ju, det håller jag med om, det är något väldigt gott. Men däremot har vi inte hittat sätten att så att säga dra nytta av teknologin, tror jag, så mycket som man hade kunnat göra för att bygga ännu kraftfullare rörelser. Och hur jag som kommer då från en värld och från folkbildningen som är den här, så att säga, vi har funnits i 100 år. Vi har ju mycket en fysisk gestaltning och uppenbarelse. Vi har ju närvaro, vi har lokaler, skolor där vi möts och vi samtalar och vi gillar ju gärna det fysiska rummet att finnas. Det finns ju en närhet i den här personliga dialogen. Så här, kan vi hitta... Mina, jobbar ni liksom så? Kan man gifta ihop en sån här modern digital rörelse som du driver? Kan man gifta ihop med de här mer traditionella, fysiskt baserade folkrörelserna som folkbildningen bland annat står för? Nej, men vi gör det också. Vi är ute och föreläser och gör workshops och jobbar jättemycket med det. Men framförallt, vi har ju jobbat nu nästan i 6 år då, helt digitalt. Vi har aldrig träffat varandra. Nej, vi har träffat varandra en gång på år, för vi är faktiskt organiserade som en förening. Så vi träffas en gång i Bryssel och så träffas vi en gång i Göteborg. Den svenska föreningen träffas i Göteborg såklart. Men, ja. Och så ses vi hela gänget i Bryssel en gång om året också. Men och det har ju funkat hur bra som helst. I Bryssel för att det är europeiskt då eller internationellt? Ja, eller? Ja. Med den internationella föreningen då, som den svenska föreningen nu ingår i. Men så att, och men det har ju gått, det har varit väldigt, ja, egentligen så här, fördelarna med det här är ju att alla kan ju vara med, alla sitter hemma, alla liksom gör det här hemifrån, det går fort, det är liksom, alla är med på samma villkor, vi liksom, folk är inne i Australien och vi jobbar liksom med folk i USA och så jobbar vi liksom runt klockan på det här sättet på genom tidszonerna. Men absolut, det går ju, det finns någonting med det såklart som är positivt med att ses, men det går ju absolut väldigt bra också att arbeta digitalt. Carl, du var ju också inne på det här med, ja, nu kanske du inte fick svara på den här frågan riktigt, men det här internationella som Mina går in på nu, du pratar multilateralt. Vi kan ju se, är Sverige liksom för litet? Å ena sidan så diskussionen
Jag antar att de flesta diskussioner trots allt som berör personer i Sverige sker väl i huvudsak på svenska, men för plattformsföretagen är ju inte svenska utan amerikanska eller kinesiska då. Skulle vi ha något samarbete, skulle det vara EU eller skulle man göra som Mina, att man bygger någon sorts mot ett public, globalt digitalt public service, eller var ska vi söka oss? Ja, alltså jag har ju absolut inte svaren på de frågorna där jag befinner mig idag, men jag kan tro att alla de vägarna är intressanta att utforska. Alltså vi ser att EU kommer att spela och spelar en väldigt stark roll vad gäller lagstiftningen kring vår digitala miljö med kommande Digital Services Act, GDPR och så vidare då. Så det är ju liksom en bit. Men om vi pratar om civilsamhället eller uppbyggnaden av teknik för demokrati, så är ju det redan idag en i allra högsta grad internationell kontext. Vi har ju till exempel en väldigt stark open source-rörelse, alltså personer som jobbar med mjukvaruutveckling och bygger digital infrastruktur. Vi har en svensk ideell förening som heter Votit till exempel, som började ur en ideell rollspelsföreningsrörelse som bara var online och som behövde ha ett sätt att kunna ha årsmöten online utan att träffas. Så bygger de mjukvara, program, internetbaserade teknologier för att kunna ha ett årsmöte som helt plötsligt sen då kommer att användas av många andra, för det funkar ju riktigt bra. Under pandemin har det ju gått ganska bra för Votit då. Och den typen av teknisk plattform, den kan finnas i alla möjliga länder och sammanhang. Så jag tror att svaret ligger i alla de här nivåerna. Både liksom, vad kan vi tillsammans i civilsamhället göra för att bygga och utveckla demokratins möjligheter med hjälp av den digitala utveckling vi ser framåt. Sen har man ju nya problem med det. När vi pratar om det digitala demokratin, vi har sett inte minst i pandemin när vi alla har ju snabbt digitaliserat sådana verksamheter som inte var digitala, men så ser man ju att ja, men det här digitala utanförskapet som det har pratats om det länge, men nu får man det så oerhört konkret. Alltså vi har kunnat se att dels har vi stora målgrupper som tycker det är tyngre, va? Vi har jättemånga äldre, personer med olika funktionsnedsättningar, personer som inte är så starka på svenska språket, och då kan det vara utmaningar där. Eller så har vi vissa verksamheter som är jättesvåra att digitalisera, i vårt fall då allt som är sång och musik funkar inget vidare, konsthantverk liksom, så här. Ja, så man ser ju, och flyttar vi det till det här demokratiska samtalet, så kan man säga, men jättebra Mina, du är där ute och du är aktiv så här, men liksom den som inte kan eller har möjlighet eller förstår, ja, den är liksom exkluderad. Så hur ser du på det? Ni är en roll som någon sorts elitstyrke då som rör det där ute. Nej, men det är naturligtvis jättesvår utmaning. Samtidigt så är det ju också, jag som då är göteborgare, har ju helt plötsligt kunnat vara med på en massa möten liksom, som jag kanske aldrig hade kunnat åka upp ända till Stockholm för att vara med på några minuter tidigare. Så att vissa blir inkluderade och andra blir såklart exkluderade. Härom veckan hade jag en workshop med folk som, då satt de i Mexiko, på Kuba och i liksom USA samtidigt. Så det finns ju både nackdelar och fördelar såklart. Men jag tänker som ett svar på frågan att alltså, i Sverige det är nästan 1 miljon svenskar som har lite eller ingen vardagsaccess till internet. Och det blir ju ett demokratiproblem i en allt mer digital demokratisk miljö. Så är det, och där måste vi ha och skapa förutsättningar för demokratin att kunna funka bättre digitalt. Det kan inte vara liksom acceptabelt att ha det på det viset. Och det handlar om lagstiftning, men det handlar också om kunskap i det offentliga, att kunna skapa inkluderande miljöer och att kunna finnas och jobba. Här spelar ju biblioteken en roll och folkskolor, och det finns många aktörer tror jag som behöver hjälpas åt i detta. Ett oerhört spännande samtal som vi har fört, och vi behöver gå vidare i programmet, men då ska jag säga tack så mycket till dig Mina för att du har varit med här så långt. Så. Ja, tack. Tack och tack till dig Carl. Tack så hemskt mycket. Och nu ska vi då växla personer och deltagare på scen, så vidare. Men ja, då är det ju dags för den här premiären som jag pratade om innan. Det är en nyskriven musikal där flera teatrar
i Göteborg har gått ihop och skrivit en musikal som heter Frigga. Den handlar om kvinnokampen för 100 år sedan och som sedermera ledde fram till allmän rösträtt. Och med oss här så har vi Julia Cook på piano och sång har vi Yvonne Törner, Julia von Heideken och Eva Frans. Välkomna! Demokrati och rösträtt har ju inte alltid varit en självklarhet och det är det inte heller i dagsläget i många länder. I år firar vi 100 år av kvinnlig rösträtt i Sverige och för att uppmärksamma det här jubileet och för att uppmärksamma kvinnorna som stod bakom och drev utvecklingen framåt så har fyra fria teatergrupper i Göteborg tillsammans skrivit en ny musikal. De fria teatergrupperna, de heter Septemberteatern, Typ vuxen, Altitudteatern och Skapet scenkonst. Och de har då skrivit musikalen om Frigga. Regi står Tina Glenvik för. Och urpremiären är 3 maj nästa år. Och ni kommer få höra några sånger ur musikalen. Men först ska vi läsa Elin Wägners minnesruna över Frigga Karlberg. Och minnesrunan kunde man läsa i tidningen Tidevarvet den 10 oktober 1925. Så här skrev Elin Wägner. När man åtminstone nu vid Frigga Karlbergs död vill ge en bild av henne, då är det heller inte lätt att dra upp denna bild för dem som saknar kännedom om den bakgrund mot vilken hon ska ses. Man måste först tänka sig tillbaka till en tid då kvinnlig rösträtt var något löjligt och otänkbart. Då hela vår moderna lagstiftning, barnalagarna inberäknade, inte fanns. Då det demokratiska genombrottet inte skett. Då världskriget icke skakat om samhällena. Järntorget till Heden, snart är vi på gång.
hela staden hör oss sjunga kvinnokampens sång. För att det är rätt kräver vi att få vår röst. Vår röst. Vi har väntat länge, längre än vi bör. Nu är det på tiden att vi hör. Damer, håll i hatten för det blåser upp till storm. Kvinnor över hela världen kräver en reform. Finland, Norge, Danmark, varför inte här? Första kammars herrar sitter som en barriär. Nu har vi fått nog. Vi vill också ha en röst. En röst. Nu har vi fått, nu har vi fått, vi vill också ha, vi vill också ha en röst, en röst, en röst. Ekot kommer höras långt efter vi dör. Framtiden ska minnas det vi gör. Vi har också en present till er innan ni smittar er. Stort tack för det här fina framträdandet. Och varsågod. Vi får också en tavla här. Skod. Drick flaskan innan du tar. Fan, kom, varsågod. Flaskan. Tack så jättemycket. Ta den dit till dig. Det finns inga tomma glas. Samma. Så, då tänker vi att vi går tillbaka till samtalen här, och med oss nu så har vi Alhaji Jeng. Du är sport, SVT-profil, stavhoppare och demokratikämpe. Och vi har också med oss dig, Lena Pössner-Körösi, ordförande för Paideia, demokratiambassadör, och du har också grundat Amani i Malmö. Du ska få prata lite mer om det sen. Och vi gör en liten, och vi har ju också David här med oss som är representant också för folkbildningen. Välkommen in i samtalet. Tack. Vi har ju under de här dagarna speglat liksom demokratins roll utifrån olika perspektiv, och nu tänkte vi att vi skulle fokusera mer kring samtalet. Folkbildningens roll, såklart. Kan man finna gemenskap i olikheter? Vilka typer av samtal behöver vi föras och mellan vilka personer? Och återigen, hur tänker vi att liksom folkbildningen och civilsamhället kan bidra till det här samtalet? Jag vänder mig först till dig, Alhaji. Du har ju varit med och lett en serie SVT. Jag skulle gärna vilja veta mer om liksom serien och ditt engagemang för demokratin. Jag får nog nästan backa tillbaka lite grann för att kontextualisera just varför vi kom till stånd med det här programmet Blågula hjältar. Och det började med Floyd i USA då, alltså det här mordet som vi såg, det här brutala mordet på en svart man av en polis. Och det känns lite som att det blev en brytpunkt där. För första gången så började jag få frågor om just rasism. Det har varit en sak som kanske i vissa fall yttrar sig explicit för min del. I vissa fall har det funnits liksom implicit, alltså det här som inte riktigt går att ta på, det subtila. Och jag märkte där och då att min definition av rasism härledde tillbaka till 90-talet när jag växte upp. På den tiden var det det här vit-arisk motstånd som var ganska stark rörelse. Det fanns incidenter där man blev jagad av de här, och man kunde gå in i affärer och det fick testa en sko. Det var lärare som kunde yttra sig på ett extremt sätt. Och jag hade någonstans skapat en blind fläck, för att så var det inte för min del, om vi säger 2020. Utan från att jag tog steget som elitidrottare, gick igenom den här juniorfasen och var relativt framstående som junior, och sen fick möjlighet att vara professionell och vara med på de här OS, VM, EM, och liksom det förekommer ju då en viss fördel när du har den nivån av prestationer eller den framgång. Och då blir oftast etnicitet sekundär.
Så att ju mer jag började förkovra mig i det här så märkte jag att jag har ju tappat verklighetsförankringen. Och jag började prata med polare som då kanske hade gått en akademisk utbildning men som levde med den här vardagsrasismen. Alltså de här mikroaggressionerna som hela tiden kom. Och det gjorde ju att först uppstod en skam faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. En skam av att hur kan jag vara så disconnectad till något som jag upplevt så starkt och förstår. Och som ligger subtilt, och jag vet att det händer ju, det är inte så att det är helt borta, utan men det kommer kanske stötvis, det kommer inte lika frekvent som det gjorde innan. Och det gjorde att jag då började förkovra mig något enormt, och jag tror jag intervjuade 100 personer, både etnisk svenskar, om jag ska uttrycka mig på det sättet, för att få deras perspektiv. Och jag märkte att det fanns en viss friktion så fort man tog upp frågan. Det var väldigt laddat, även om de kände mig så var det väldigt laddat. Och jag märkte också när jag pratade med människor då, som hade en annan etnisk bakgrund, där fanns det också en viss laddning. Så min fokus var hur ska jag kunna få en så bra storyline som möjligt där budskapet tränger igenom utan att det blir en liksom, att jag provocerar, om jag ska uttrycka mig på det sättet. Och jag gick in i det här där jag visste att jag har inget tolkningsföreträde, utan jag är nyfiken på att se hur det funkar för eller hur det ser ut för människor som har en annan etnisk bakgrund, som kanske levt i en annan demografi, eller tillhör en annan demografi, men framförallt en annan geografisk era. Och det slående var att det var konsensus rakt igenom. Alltså de upplevelserna som de berättade i det här programserien kunde jag verkligen känna igen mig i. Och det fick mig någonstans att förstå att vi har inte kommit så mycket längre. Det känns lite som att rasismen har ändrat skepnad. Det var inte som det var när jag var på tidigt 90-tal när jag var 11-12 år och det började uppenbara sig för mig. Utan det hade skett på ett annat sätt. Och jag kom underfund med att jag är privilegierad tack vare mina idrottsliga framgångar, eftergymnasiala utbildningar och så vidare och så vidare. Och där och då kände jag ju, jag har 4-årig son. Och någonstans i diskussionen så var ju min inställning innan vi gjorde den här att ja, men de dagarna är passé, utan han kommer inte stötta på det här. Och det fick mig någonstans att förstå att nej, men vi har inte kommit så långt trots allt, utan det här är ett högt aktuellt ämne. Mm. Spännande. Tack. Jag vänder mig till dig, Lena. Du har grundat Amane. Kan du berätta lite kort om det? Du började. Jag vill också backa lite. Jag är psykolog till min profession. Och vid sidan av det så var jag under 16 år ordförande för judiska församlingen i Stockholm och judiska centralrådet. Född och uppvuxen i Göteborg men bor i Stockholm sedan väldigt många år. Och under min tid som ordförande i judiska centralrådet så var jag ju ofta inbjuden till olika sammanhang, regeringens råd för trossamfund, en massa dialog, samtal, grupper. Och det var väldigt mycket kaffe. Det var väldigt trevligt, men det var väldigt lite verkstad. Jag såg inte att det hände någonting. Och om man då tillhör också en nationell minoritet, som den judiska gruppen är en av 5 nationella minoriteter, och är utsatt i olika sammanhang för hat och hot och antisemitism och så vidare, så uppstår en frustration av det här kaffedrickandet och nickandet, men inte mer än så. När jag då valde att kliva av eller inte stå till omval, det är väldigt demokratiskt i vårt system, i församlingarna, så tänkte jag att nej, men jag har mött så mycket, och vad som har hänt i Malmö för den lilla judiska gruppen, den lilla judiska församlingen där, och där vi såg att hoten och incidenterna i huvudsak kom från islamistiskt håll. Och då gör man ju som så att man tar tjuren vid hornen och säger att det finns ju majoriteten av människor oavsett är goda. Det måste vara utgångspunkten. Och de som hatar och hotar oss, det får man på något vis hantera. Så vi var flera stycken som bestämde att vi måste göra någonting konkret. Och i det så tog vi till Sverige, till Malmös judiska församling, en ortodox rabbin från Israel, som var van vid den här typen av dialog med palestinier och muslimer och som är religiös företrädare. Och vi identifierade då imam Salahuddin Barakat, som är en konservativ imam, eller han är egentligen sheikh, säger de. Han är mer än en imam.
Och anledningen till att, och tar inte kvinnor i hand, och ni vet hela det här som är, som man må, efter corona har man ju ändrat perspektiv, men innan dess så skulle alla ta varandra i hand. Och vad som hände då var ju att det var otroligt viktigt. Jag som kvinna, judinna, håller på traditionen men inte religiös, att hitta de här två otroligt konservativa religiösa företrädarna, för att de har trovärdighet in i sina respektive församlingar, constituencies, var det dåligt på svenska, finns inte på svenska. Och sammanförde de här två, och jag brukar säga att det får man ju inte säga, de samma, men det var lite kärlek vid första ögonkastet. För två ledare för respektive religion är ganska utsatta i sina respektive roller och kan inte alltid samtala inom sina grupper. Och har de fann en värdegemenskap. Sedan 2017 är de här två herrarna ute med lite distans nu under corona, men ute i skolor, i olika sammanhang, och talar om judendom och islam som religioner, vad som förenar men också vad som särskiljer, och om antisemitism och islamofobi. Det jag vill också påtala i det här sammanhanget är att vi har ju fått propåer från bland annat företrädare för Svenska kyrkan och så vidare, om jag ska vara lite, som också vill vara med. Jag ska inte säga vara med och leka, men ni förstår lite grann. Men det finns ett specifikt perspektiv av att två minoriteter gör gemensam sak av att både, inte bara samtala, för jag vill återkomma till det där med man ska kunna prata med alla, men vad ska man tala om? Och är det vi som är i minoritet som ska vända oss till majoriteten och säga vi vill tala? Alltså, och vad ska det leda till? Det är många fler frågor som behöver besvaras när vi talar om att vi måste prata med alla. Det är en annan, det kanske är ett sidospår. Men vi bestämde att två minoriteter, båda utsatta för hat och hot, från samma håll, från olika håll, vi behöver göra gemensam sak. Och med anledning av det jag hörde av Mina tidigare, så kommer vi i samband med Malmö forum som statsministern har den 13 oktober nere i Malmö, av hågkomsten och förintelsen och så vidare, kommer vi också att lansera Amana Europa. Det finns ett jättebehov av den metod som vi har utarbetat nu ute i Europa, där det finns så mycket mellan judar och muslimer just. Och vi är ett gott exempel. Mycket mer kan göras, men vi är ett väldigt gott exempel. Tack. Tack. Ja, men här, det är ju jättespännande att höra er. Och vi från folkbildningen då, alltså Mattias studieförbund och folkhögskolor, vi försöker ju hitta och skapa och bygga mötesplatser. Och jag förstår ju det här att samtal, ni tar ju upp vad är det man pratar om och på vilket sätt pratar man och så. Men vi försöker ju både att vi försöker nå ut och nå också de som inte alltid liksom är den enklaste. Vi vet ju att den enklaste gruppen att nå, det är ju välutbildade, lite äldre personer med svensk bakgrund in i de stora städerna. Och det är precis de vi inte. Så vi försöker ju hitta nya platser, nya sätt. Vi försöker söka upp och hitta och bygga liksom mötesplatser där man kan få till stånd samtal och möten och framförallt liksom stötta och ge röst då till personer som kanske annars som inte kommer fram. Och det är ju någonting som vi försöker liksom stå för i den här delen. Mm. Får jag bara kommentera det? Mm. Därför att, och det känner du ju till David, att jag var också med och startade den första judiska folkhögskolan, den första och den enda, jag tror att det räcker med en, vi är inte så många, men i Stockholm, för också då i princip samtidigt som med Amana, och där vi inledningsvis hade, eftersom man behövde en fadder, samarbete med, och fortfarande har nu när vi är en fristående folkhögskola, med den muslims profilerade folkhögskolan som ligger i Kista. Och då handlade det ju både om möten, men framförallt handlade det om lärande. Ja. Alltså möten i sig är ju, man kan mötas en kopp kaffe och hej då, men ett lärande också, att man verkligen är intresserad av att lära. Det kan vara formellt lärande, men det är också informellt lärande och lyssnande. Och så hela den här folkrörelsen som vi har hört så mycket om, det är ju någonting fantastiskt som vi har i Sverige som ger de här möjligheterna. Men det måste också finnas en vilja, och det är ju den man måste väcka och kultivera och så vidare genom
att skapa mötesplatser. Ja, för det finns väl verkligen, det du säger är att, att om vi, vi möter den andra och liksom lär oss mer om den och förstår mer bakgrund, då, då, då finns det väl en tendens förhoppningsvis att, att, så att säga, demonisering och avstånd minskar. Alltså, det är väl många som har vittnat om det, att när människor lär känna varandra, det är svårare att hata någon som man vet på riktigt hur den är. Så att säga. Och det är väl något man kan fundera på, hur mycket möter vi varandra och hur mycket lär vi? Eller, när vi i Sverige som har väldigt starka segregationsproblem så kanske vi inte möter varandra och lär känna varandra. Jo, men det är axiomet i sammanhanget och precis, jag håller verkligen med Lena var det, så jag inte verkar ha namna Fasia, men jag tyckte att det var Lena. Jag håller verkligen med det, och jättespännande initiativ det här med imamen och rabbin som gick tillsammans och skapade en plattform. Och det är just det jag tror är avsaknaden, vi säger, jag tittar väldigt mycket på förorten där jag kommer ifrån och tittar på vad hade jag för förutsättningar. Tittar man lite på hur det såg ut i skolan, statistiskt på ett ungefär, jag har liksom inte den här adekvata siffran, men säg att det var 60-40. 60% invandrare, 40% svenskar. Jag bodde i Fittja första åren, sen bodde jag i Oxhagen och Örebro, sen har jag bott i Hjällbo, Hammarkullen och Lövöret. Vi har flyttat runt mycket. Och det var ungefär så den demografin såg ut. Vi hade ett fint föreningsliv, Sveriges största, eller jag vill säga idrottsrörelsen som är Sveriges största folkrörelse, där vi också hade möjligheten att resa runt om i Sverige, och på det sättet så fick man den här naturliga intentionen, man fick kompisar, och den springande punkten var idrotten. Det var det som var essensen av det som vi hade gemensamt, och runt omkring det så började vi bygga liksom, att man fick då en relation så att säga. Och det är det jag märker just nu mer och mer, att tittar vi då på en successionsordning och så ser vi så här, det här är svensk, och så ser vi Östermalm här borta där man kanske har en viss ett typ förhållningssätt, och så ser man kanske i Åmål där man har något annat. Allt är svensk, bara du är etnisk. Men här märker jag att det avtar mer och mer när det kommer till den här integrationen kring svenskhet eller språk och vissa koder eller kulturer, om man ska uttrycka sig på det sättet. Så man skapar en subkultur i princip. Mina föräldrar kommer hit, de integrerar sig. Jag föds i ett mellanförskap. Så jag blir på något sätt third culture. Det vill säga att jag kan uppleva i vissa lägen att jag inte är svensk. Och det har att göra med den erfarenheten jag har erfarat i Sverige genom åren. Samtidigt så märker jag, för det är tvåeggat svärd, att när jag kommer utomlands och någon frågar vart kommer från Sverige, och så står man med stora penseldrag och pratar om Sverige. Så att man är ju svensk in i benmärgen, men tack vare att man upplevt vissa saker så ifrågasätter man sin existens i Sverige. Och jag är inte heller 100% det min mamma och de var. Så jag har skapat något eget här. Och det är det som jag tror folk skapar, om jag säger folk, det blir väldigt fel. Men om jag säger folk som bor i förorten, som lever kanske i utanförskap, tror jag upplever att det är ingen idé. Och där tror jag att samtalet är viktigt, att man initierar det. Men jag är helt inne på ditt spår. Nu är det dags att påla liket. Det vill säga, ja, okej, utifrån samtalet, vad är det för något vi identifierar? Ja, men det är de här punkterna. I vilken ordning ska vi börja? Och vad ska vi göra för att kunna skapa en förändring? Men det måste också finnas en genuin vilja. Jag brukar säga det, att vi har i Sverige varit väldigt lång tid charterresor ut i Europa, ut i världen, uppleva andra kulturer, mat, musik, alltså jättespännande kläder. Men när de kulturerna landar innanför gränserna i Sverige, då är det inte lika intressant längre. Så det här genuina intresset och nyfikenheten för mångfald, det menar jag, det är ju demokratins grundval, att vi är alla människor. Och om det inte finns det intresset och den nyfikenheten, Då vet jag inte vad det ska bli. Men då är det lite som vi. Man får ta saken i egna händer och hoppas att det är... Ändå så, i min roll som demokratiambassadör, det här är ju ändå demokrati 100 år, så är jag ju otroligt, när jag lyssnar på också, och tillit och sådär. Vi har ju ändå en otroligt stabil demokrati med våra... alltså med grundlagarna som är stabila och så vidare. Men vi behöver värna, och den är ju... Den är ju utsatt, så att säga. Så att vi ska ju vara lite vaksamma. Men vi har ju en stabil ekonomi. Eller ekonomi också. Men framförallt, det är en annan fråga. Skratt från publiken. Men det är viktigt att vi fortsätter bygga tilliten som finns. Och respekten för varandra och för det samhälle där vi bor. Blir lite nyfiken. Jag tittade på ett av avsnitten från din
ditt program på SVT. Och du har ju hälsat på alla dina kollegor inom elitidrottsvärlden. Och de beskriver ju rätt så tuffa berättelser om det. Alltså otroligt mycket hur de har fått satsa och väldigt personliga berättelser där de har mött det här liksom motståndet. Jag blev väldigt nyfiken, hur var det liksom att komma in? Du beskriver ju också att det var väldigt mycket, du kände igen dig själv också, men vad blir liksom din personliga reflektion? Vad har det betytt att få träffa alla de här personerna? Och, Ja, nej, men det betyder mycket. Jag måste säga att det här var nog det jobbigaste jag någonsin har gjort, för att även om man var förberedd på vad som komma skulle eller vad som komma skall, så var det att det var så dränerande att sitta två dagar. Mm. För att, och det är också sån här man fick självreflektion. För jag har alltid varit en sån här som jag, på något sätt, det låter sjukt, men jag triggas av att folk slänger invektiv över mig eller att folk tylar på mig. För det har varit en överlevnadsmekanism på något sätt, eftersom att socioekonomiskt hade vi inga optimala förutsättningar. Jag fick klara mig mycket själv, och jag visste att skulle jag få saker och ting uträttat, så var jag tvungen att ta tag i det. Och därför så tror jag, du som är psykolog kan ju säkert det här bättre utifrån ett kliniskt perspektiv, men på något sätt så går jag igång på det. Och när man fick höra det här, man släpper garden, man tar in den här liksom personens berättelse, så alltså det tog ju så här 3-4 dagar efter varje intervjutillfälle att återhämta sig. För det blev liksom ackumulerat mer eller mindre, liksom, eller en kondenserad historieberättelse av, och jag kunde känna mig själv, och jag kunde också reflektera till, oj, det här känner jag igen, och saker och ting började väckas i min hjärna. Så det var extremt dränerande, men samtidigt också väldigt givande, och det blev någonstans, jag fick en blodad tand för det, av att det måste göras mer, precis som Lena gör. Jag blev så här, men nu får vi sätta ner fötterna, för jag blir så frustrerad över den här polariseringen som vi ser idag, det här klimatet vi ser. Det finns stora problem, ingen snack om saken. Men titta på det här clickbait som vi säger på, det som skapar reaktioner. Det är okej, det är de här skjutningarna, det är de här vapenbeslagen eller drogbeslagen. Ja, absolut, och jag förringar inte det, och jag fördömer till och med det. Jag fördömer inte, eller jag vet inte bakgrunden till varför man gör det, utan jag måste förkovra mig mer för att veta. Men det är fruktansvärt, och det är ingenting som jag vill liksom ha någon form av anknytning till. Men samtidigt så blir det så, men vi lägger in den här punktinsatsen här. Jo, men det vi gör mer eller mindre, nu blir det lite långrande, för att nu blir man lite så här. Man blir engagerad. Men det vi jag gör, känner igen det. men det vi gör mer eller mindre, tycker jag, metaforiskt uttryckt, det är att vi har en soptipp här med massa ohyra och... det vi gör här, vi bestämmer lite vilken kolör vi ska ha på parfymen här, och så sprayar vi bara, och sen så har vi visat, men titta här, den här kolören köpte vi, och vi köpte den här parfymen och den här doften. Men vi måste ju gå in och rensa där och källsortera, för det kommer en ny generation till som föds in i de här förutsättningarna. När vi var små, då hade vi skolorna som var bra, vi hade fritidsgårdarna som var bra, vi hade föreningslivet som var bra. Det var en liten procent som kanske tog den här avstickarvägen. Idag så växer den ut, eller den demografin mer. Det är fler och fler som kanske går in med en uppgivenhet om att komma in och få ett jobb. Det är killar som, nu blir jag lite så här kanske detaljerad, som tjänar extrema pengar på att exempelvis sälja droger. Ja, men få en sån person till att men nu ska du gå igenom det här systemet, och så ska du få ett jobb här där du får en tredjedel av det som du tjänar där. Och så har du den här respekten som du kanske inte får. Alltså, förstår, nu flömmar jag iväg lite grann, men vi måste gå in i djupet och försöka ändra grunden. Tack. Lena, minoritets- och majoritetssamhälle. Men att vara trevlig och att tolerera, som vi har pratat om. Vad tänker du när jag säger det? Ett bra citat. Ett bra citat. Alltså, jag avskyr begreppet tolerans. Och jag betackar mig för tolerans. Och det säger jag därför att tolerans är ett maktord. Det är ett maktperspektiv att majoriteten säger att de tolererar. Men jag vill inte bli tolererad. Och det är någon som talar om för dig att jag, lilla gumman, vi tolererar dig. Bara det inom så här. Men det är så här att jag vill bli respekterad om jag förtjänar det. Men inte tolererad. Det är mitt. Försöker ändra på semantiken, är väldigt viktig i alla sammanhang. Ja, David, jag tänker folkbildning och mötesplatser. Vad reflekterar du över när du hör de här berättelserna?
Ja, men det är ju starka berättelser. Jag hörde ju, du berättade om skolorna. När du växte upp så säger du att då var de mötesplatser och de fungerade bra någorlunda, även om du bodde ju rätt så tuffa förorter när du flyttade runt, och de kanske inte fyller samma funktion idag, för de är inte samma mötesplatser. Och då ser jag ju att vi i civilsamhällets olika delar, som vi då, folkhögskolor och studieförbund, får försöka och hitta rätt så likt det du var inne på, Lena, att ofta så organiserar vi oss gruppvis, eller vi som är nykterister eller vi som är någonting, men att man också hittar och möter andra och skapa de här. Jag tror det här tilliten som vi pratar om i vårt samhälle, som är liksom det starkaste och bästa vi har, det måste ju skapas genom att vi möter varandra över gränserna, och det är oerhört viktigt att vi lyckas med det. Så det är mitt sista ord. Tack. Tack så jättemycket, och jag ska även tacka av er lite fint här. Yes. Det var en fantastisk plansch som ska ramas in och sättas hängas på väggen som minne från det här. Tack, varsågod. Snälla. Så. Och varsågod. Tack så mycket. Tack. Ja. All right. Ja. Vi vill lite pausmusik här. Ja, vi vill passa på att tacka för oss. Vi har haft 2 intensiva dagar här med 9 olika demokratisamtal. Vad mötesplatsen och människorna och betydelsen, språket, liksom, vad behöver vi göra, var finns hoppfullheten? Vi hoppas ju, precis som ni som sitter med oss här fysiskt och ni som är online, känner engagemang i detta. Och för er som önskar så finns det också möjlighet att fortsätta samtalet online. Det är Sensus som bjuder in till ett eftersnack, och länken finns i chatten. Och länken är också sensus.se/bokmassan. Ja, precis. Har ni antecknat nu, så ni kan fortsätta det goda samtalet där. Och en gång till. sensus.se/bokmassan. Och det börjar direkt nu. Ja. Och vi från projektet vill ju tacka så jättemycket för att ni har medverkat och följt oss, och hoppas såklart att ni även följer oss framöver genom vår webbsida eller hemsida www.vimasteprata.org, och där kan ni också se alla föreläsningar och frukostseminarier. Stort tack allihopa!